Nej, så säger inte jag. Hej allihopa och välkomna till en ny video här på min kanal. Idag sitter jag på mitt sovrumsgolv. För att i den här videon så ska vi göra om mitt sovrum. Detta är nu någonting jag fått för mig nu medan jag har legat här hemma. Och typ inte gjort så mycket annat än att gå och plocka i min lägenhet och hålla på. Jo, jag bestämde för att jag vill ha ett sminkbord. Och jag har ingen annanstans att ha det än i mitt sovrum mot den här väggen. Som du ser, den är väldigt tråkig. Bara en stor, lång, vit vägg liksom. Men jag har ju min säng i mitten nu. Så då får inte sminkbordet plats. Men skjuter jag sängen till mina fönster så får jag plats med sminkbord. För då får jag 120 cm att gå liksom där och röra mig med liksom. Så att min plan då är att ha ett sminkbord här. Jag vill köpa en sån här lång, stor byrå. Som jag hade förut för många år sedan när jag faktiskt höll på med smink och var intresserad av smink. Så jag vill verkligen ha en fin så här sminkorganisation, en sminkkollektion liksom. Så jättesnyggt vill jag ha det. Och ett fint stort sminkbord och sånt här. Det blir liksom typ roligare då att sminka sig och hålla på och sånt där. Så att jag vill verkligen ha det. Och sen ska jag sätta upp en hylla med belysning där jag ska ha mina väskor typ över sminkbordet eller bredvid sminkbordet på något sätt, jag vet inte. Så det ska vi göra då på den här väggen. Så att det första steget nu är att skjuta sängen till fönstren och se om det blir snyggt att ha sängen där. För att jag har ju även en Bratz-skylt. Ni ser Bratz-skylten där. Oj, den skylten är ju i mitten av sängen. Men skjuter jag sängarna så måste jag ju flytta på skylten också. Och den var ganska jobbig att sätta upp. Så att den kanske får vara kvar i mitten av väggen ändå. Det kanske inte gör så mycket, jag vet inte. Så det är lite så här, jag ska kolla hur det blir. Annars får jag ju bara flytta på den liksom. Men, så vi testar. Åh helvete vad dammigt det var där. Åh hjälp. Gud, jag måste typ ta upp det på en gång. Gud, alltså det verkligen flög upp damm typ hela min näsa och allt. Okej, så där. Nu har jag ändå dammsugit en del. Så det blir väl bra. Åh, nu är det bara putta. Så där då. Gud vad det var skönt med större utrymme. Kolla här. Ser ni? Titta, alltså nu det blir som att jag har vad mycket större mitt rum kändes. Oh my god, jag känner direkt bara gud, jag vill verkligen typ ha det så här. Då. Jag kanske dock inte ska ha sängen så mycket åt det hållet för att gardinen som ni ser blir att fastna under. Jag ska se vad jag ska göra åt det. Alltså ändå mysigt att sova liksom så här. Då. Jo, typ så där. Jag fixar gardinen. Jag tror så på att det får bli bra. Alltså, ja, kolla här nu. Så blir det. Ja, alltså det här är bra. Och sen sängen. Alltså jag tyckte typ att det var fint så. Jag är typ jättenöjd med att ha det så. Jag ska ha det så redan nu. Så nu återstår det alltså att beställa hem mina grejer. Bara, och jag tänker att jag beställer allting med hemleverans från Ikea. För jag orkar inte åka till Ikea. Jag ska visa er vad jag planerar att ha för grejer. Jag kan lägga in här. Här har vi sminkbordet jag tänker ha. Och här har vi själva den här byrån jag tänker ha. Eller hurtsen eller vad man säger. Och sen så tänkte jag ha den här sminkspegeln till det. Så, och sen, jag har inte, vet inte vilken hylla och belysning jag ska ha en till mina väskor. Det ska jag kolla vidare på. Så långt har vi kommit hittills då. Så att yes, vi hörs när jag har kommit lite längre då. Okej, hörni, det är 2 dagar senare. Och jag har precis fått hem mina grejer. Jag beställde då den här byrån, liksom, eller hurtsen som jag tänkte. Och sen även sminkbordet som jag tänkte. Och sen har jag beställt 2 stycken hyllor som jag ska se om jag kan ha dem i sovrummet. Eller annars så kommer jag sätta upp dem typ där och ha mina vodkaflaskor på. Jag har precis börjat in allting från hallen. Han killen som kom levererade var jättesnäll och hjälpte mig bara in allting i min hiss. Egentligen tog jag bara leverans till trottoaren men han var jättesnäll och bara in dem till mig. Och alltså de här 2 är så tunga. Det här är sminkbordet, den var lite lättare. Men den här, alltså jag kan inte rubba den knappt liksom. Så jag funderar typ om jag ska lägga ner den på golvet och öppna upp den på en gång och plocka ut alla grejer i alla fall så jag kan montera den är frågan.
gjort. Woo! Yes. Steg 3 klart. Men jag har ju gjort fel nu. Alltså oh my god, vad jävla fucking dum jag är. De här ska ju inte i än ju. Fan alltså, jag har ju gjort jättefel nu. Vänta, jag måste rätta till det här. Okej, vänta. Okej hörni, allting är under kontroll igen. Jag har ju sett dit de här runda grejerna man sätter så. Skulle man sätta dit efter att man liksom har satt ihop den. Men jag ringde upp mamma och hon tipsade mig hur jag kunde göra, så att jag har löst det nu. Så allting är under kontroll. Men jag ska ringa till Johanna och fråga om hon vill hjälpa mig, för att mamma sa att hon var duktig. Så jag tänker ifall hon har tråkigt så kanske hon vill. Jag vet inte. Okej. Hallå? Hej, vad gör du? Pusslar. Ah, okej. Okay. Kul. Ah, ja, nej, jag undrade bara om du hade haft tråkigt, så hade du fått komma och hjälpa mig bygga IKEA-möbler om du ville. Ja, men det kanske jag kan. Om du har tråkigt, inte för att alltså jag klarade det ju annars. Men det var bara om det här hade tyckt det var kul, för mamma sa att du var duktig på det. Jag kommer nog hålla på ett tag, så det är bara att se till. Okej. Okay. Ja, bra. Hejdå. Hon kanske kommer att hjälpa mig sen, så vi får se. Okej, men nu fortsätter vi då. Woo! Nu har allting under kontroll. Fan vad glad jag blir. Steg 3, wow! Och steg 4 är gjort, wow! Nu är det steg 5. Alltså jag är så jävla dum! Okej, andra gången gör jag fel. Tur man inte var blond nu, så släpper man kommentarerna om att jag är en dum blond i. Nämen, vem kommer till räddning? Nu får jag hjälp. Det var nu har jag gjort fel för andra gången. Nej. Så. Woo! Okej, yay. Vi har nu gjort alla lådorna. Den stora delen är inne i mitt sovrum redan, så att nu ska vi bara bära dit alla lådorna och sätta fast lådorna. Och sen är det klar. Tack så mycket för hjälpen. Varsågod. Oh my god. Kolla, jag blöder. Jag skar mig på de här måste tvärstå, de är jättevassa och jag kände verkligen att de var jättevassa. Men jag tryckte liksom och tänkte, vad fan, liksom. Varning för blod, men märkte att den här blev en blodig. Okej, jag har en låda kvar. Tada! Så, då är den klar, yes! Så att nu så står den ju där. Och planen är typ att ha den där och sen har jag sminkbordet. Så. För att har jag den längst in så går det krockar den med mitt nattduksbord, så att då får jag inte ut lådorna. Egentligen hade jag velat ha den längst in för jag trodde det var snyggare, men skitsamma. Ja, det blir bra. Frågan är om man ska ge sig på sminkbordet ikväll eller om man kanske ska ta det imorgon. Vi får se. Hej på er och god morgon. Idag är det dagen efter. Idag förresten så är det måndag den 13 mars idag. Och nu så ska vi bygga sminkbordet idag. För jag fick nämligen ett sms från DHL att min sminkspegel har kommit. Så att det paketet finns att hämta ut. Och då känner jag bara att då vill jag bara bygga sminkbordet nu så att det är klart. Så att jag bara kan ställa upp sminkspegeln på det sen. Och då är liksom allting klart. Sen ska jag sätta upp lite hyllor och se hur jag ska ha det med det jag ska typ ha mina väskor och sånt här. Men det tar vi lite senare. Sminkbordet är liksom prio ett. Men så att vi kör och ska öppna den här. Ja, ah, Johanna kommer att hjälpa mig igen. Den här i väggen för att själva glasskivan då ska sitta fast, så att man sätter fast det på något sätt i väggen. Men jag kommer inte sätta fast det här mot väggen, för att jag har en sån jobbig konstig vägg. Så att jag kommer testa att sätta dit såna här jag köpte dem på Ullared. På GKs, förlåt. Och jag ska testa att sätta sån här i varje hörn, så kanske det håller lite bättre. Ska inte sätta fast alla inom, du sätter på skivan då? Jo, det kan ju vara en bra idé.
Ibland tänker jag inte riktigt helt. Så. Så. Jävlar ja. Ja, det hörni. Det funkar det. Så, tips. GKs. Jag har ju gjort fel då. De här skulle åt andra hållet. Men det stod ju för fan inte vilket håll det skulle vara åt då. Okej hörni, jag är så svettig nu. Men det är klart. Det är klart. Men det tog sitt lilla tag att få dit lådan. Man skulle så skriva fast grejer underifrån. Så jag är helt svettig nu. Oh my fucking god. Jag vet inte ens om jag har gjort allting rätt, men jag antar väl det. Nu vill jag ha min sminkspegel. Hej på er, jag har precis varit och hämtat ut min sminkspegel. Ja, jag fick alltså sms om det i morse då att den fanns att hämta. Så att jag har varit iväg på kontoret och sväng, jobbat lite, redigerat. Och nu är jag tillbaka här då med paketet. Oh my god, alltså jag är så taggad på den här. Oh my god, den är så fin. Jag kan länka den också i min beskrivning. Om jag har glömt att länka den så påminner mig vart jag har köpt den här då, ifall det är någon som är intresserad. För att den såg väldigt, väldigt fin ut. Jag har ju dock inte plockat upp den än, men vi gör den nu. Oj. Tada! Här har vi den. Oj. Ja, jag tänker att vi tar in den och ställer den då på sminkbordet. Yeah. Ja. Nice. Det var mindre än vad jag trodde att den skulle vara. Jag trodde typ att den skulle vara ganska mycket större, men det funkar ju. Okej, jag ska sätta dit den här på. Screw myself. Tada! Woo! Oh my god, okej, nice. Vad är det här då? Okej, det är du. Nice. Då var det klart. Så, nästa steg är ju då att börja organisera här. Och det är typ det roligaste. Oh my god, jag är så taggad. Men det ska vi nog inte göra idag. Vi får se. Jag påbörjar nog det projektet imorgon kanske. Ja, nice. Idag är det lördag den 18 mars och det, jag vet inte när jag filmade riktigt sist, men jag har ju då börjat plockat in i min själva lådan till mitt sminkbord. Så jag har ju då använt mina gamla lådor som jag hade inne i badrummet och lagt dem i mitt liksom sminkbord och lagt i det smink typ jag använder lite mer liksom här i så länge. Eftersom att jag då har varit tvungen att köpa lådor som jag ska ha i själva hurtsen sen. Men det har jag nu köpt. Jag vet dock inte riktigt om jag har köpt rätt grejer. Utan det här är bara en testomgång. Testprodukter för att se liksom vilket som passar bäst. Så att i det här paketet, tada, har vi grejer från Amazon. Och här har jag beställt olika storlekar då på lådor. Typ att ha i då min hurts. Och typ även någon besticklåda. Och typ så se hur jag kan bygga upp det så att det blir bra. Och det som jag är nöjd med får jag beställa fler av liksom. Ni fattar grejen. Så jag tänker att vi ska öppna det här paketet nu och kika på grejerna. Okej, här. Oj, tada, där har vi allting. Okej, här har vi själva besticklådan. Det hade varit så skönt. Den här var typ nästan perfekt storlek för de här översta små lådorna i min hurts. Vi ska testa och se här hur, om den blir bara bra. Här har vi en låda. Oh my god! Ser ni hur den, oh my god, det här var typ ganska så satisfying att den verkligen passade nästan exakt på pricken. Jag måste typ beställa fler såna här. Frågan är dock hur mycket smink man får plats med i de här. För jag kan inte ha allt mitt smink i såna här. Och jag når ju inte den själva, kolla, ni ser här. Där är två fack. Så där längst in kommer jag ju aldrig ens nå till att använda. Så frågan är om man ska vända på den kanske istället och ha så. För då har jag två där och sen, för då kan jag ändå nå grejer. Ja, men det här var bättre. Men frågan är som sagt vilka produkter jag kommer ha där i. Alltså läppprodukter funkar ju, men jag kan ju till exempel inte ha såna här produkter. Men undrar om de här får plats, jag ska testa. Jo, men det här funkar ju, kolla. Så,
Då kan jag ju lägga på det hållet i så fall. Men på det hållet, den fick plats på det hållet. Men inte riktigt andra. Går det stänga då? Ja, men det gör det ju. Det här kanske var bra. Så. Alltså, mascaror. Som, ja. De här kommer också funka. Ja, men det här blir bra. Och gud, alltså jag blev så satisfied med den där besticklådan. Så jag är typ inte ens taggad på att öppna de här längre. Men vi kör ju. Såklart, vi måste se. För som sagt, jag kan inte ha besticklådorna till allting. För att vissa grejer kommer inte få plats i besticklådorna. Här har vi då något annat. Tada. Och den här är, nu ska vi se, det är tre små. Och sen, okej, vi öppnar den. Aj. Åh, gud, hjälp. Ja, okej. Tre stycken såna här i den varianten. Sen har vi tre stycken som är i en mindre sån variant, men lika liksom bred. Och sen har vi en som är den fyrkantiga och sen en som är mer längre. Då, vi ska se hur vi kan bygga upp det här på snyggaste sätt. Ja, vi öppnar den sista också och ser vad som var i den här. Åh, gud vad det grisar. Ja, just det. Det var den här, ja. Det är en sån här. Och den här tänkte jag nästan kanske att jag skulle ha på mitt sminkbord. För planen var inte riktigt att ha den i den här. Det funkar ju dock. Men vad ska man ha i den här då? Jag tror typ att planen var att jag skulle ha alltså så här, typ bronzers och sånt, så ja. Ja, det hade jag nog tänkt. Går det stänga? Ja, exakt. Okej, ja. Det gick stänga om jag hade den i hurtsen också. Okej, ja, men det var nice. Okej, ja, men då har jag ju lite att leka med här. Jag ska pilla lite och se vilka jag vill beställa flera av. Så återkommer jag till er och se vad som blir bäst. Hej på er, jag blev precis klar nu med att lägga in allt mitt smink i den här hutchen. Och som ni kanske såg så, jag fyller inte direkt upp den för att jag har ju knappt någon smink. Så jag vet inte riktigt vad jag tänkte mig att jag skulle köpa en sån här stor hutch att ha mitt smink i. Men jag tänker väl typ att jag får lägga i andra grejer, typ hudvårdsprodukter, hårgrejer också i den här. Inte för att jag har så mycket sånt heller. Jag får väl hitta på något helt enkelt. Jag tänker typ nästan att vi i alla fall avslutar videon här. För jag tror inte riktigt att jag har så mycket mer jag känner att jag kan filma just nu. Utan det här kommer nog ta ganska lång tid innan jag vet liksom exakt hur, innan allting är liksom helt klart. Så jag tänker att jag ska fundera lite hur jag vill ha det. Och så uppdaterar jag er i någon vlogg i framtiden helt enkelt. Men det här var då allting för den här lilla videon. Gör om mitt rum med mig. Jag hoppas att ni i alla fall tyckte att det var lite trevligt att kolla på den här videon. I så fall får ni jättegärna lämna en like och glöm inte att kommentera och prenumerera. Annars får ni ha det så jättebra. Så hörs vi i nästa video. Hejdå!